Ja, Nilla Fischer, har det hunnit sjunka in att ni är i OS-final? Nej, inte riktigt än, men just nu känns det fortfarande lite overkligt, men vi är såklart jäkligt glada. Hur är stämningen i laget? Den är väldigt bra, såklart. Vi är oerhört nöjda med hur vi genomförde matchen, och sen är det klart att alltså nu vet vi att vi har en medalj och vi vill ha den ädlaste valören, men det är skönt att veta att vi är där nu, ett eller två liksom. Berätta vad som gick genom ditt huvud när du förstod att ni var i final. Jag vet att jag kunde inte springa någonstans. Jag ställde mig bara med seger och grät. Så att, det var ju total lycka och lite så, vad fasen har vi gjort, och total eufori. Så att, det var liksom bara, är det här sant? Var det nästan när Lisa sköt in ännu en avgörande straff. Så att, men fantastisk känsla. Hade du någonstans vågat hoppats på det här innan matchen? Ja, absolut. Alltså, vi vet om i gruppspelet att vi gjorde lite för många misstag för att kunna störa Brasilien riktigt ordentligt, och gick ut med en väldigt trygghet i vårt försvarsspel idag. Så att, det var absolut något som vi alla trodde på, och det är väl därför som vi står i final nu, för att vi trodde på det. Apropå gruppspelet då, det har ju inte varit lika framgångsrikt där som i de senaste matcherna. Vad tror du att det beror på att ni har liksom kunnat vända laget på något sätt? Jag tror att en stor del i det är liksom lagsammanhållningen som vi har, och att vi är både klara med vad vi ska göra, och vi liksom tog efter 5-1 mot Brasilien liksom att ja, men nu får vi prata ut om detta lite snabbt och sen måste vi köra på och bygga vidare. Så att, jag tror det är också för att vi har haft en bra vår och har i grunden en stor tro på vårt försvarsspel, så att, det var liksom att köra på efter det. Det har framkommit en del kritik mot att ni spelar så att säga tråkig fotboll, 0-0 förlängningsstraffar. Vad tänker du? Är det liksom är det berättigad kritik? Nej, alltså det tycker jag inte. Alltså det är klart att alla har rätt i sin åsikt, men jag tänker verkligen inte stå och be om ursäkt för hur vi spelar fotboll, utan jag tycker att vi spelar utifrån våra förutsättningar och gör det väldigt, väldigt bra. Du var en av dem som slog straff. Vad tänkte du när du var i färd att göra det? Vad sa du, förlåt? Berätta vad som hände, vad du tänkte på när du skulle slå din straff. Nej, jag tänkte när jag la upp bollen och vände mig om, så tänkte jag, eller jag pratade med mig själv också, att liksom bara slå in bolljäveln nu. Förlåt. Sa du det till dig själv? Ja, jag sa det, för att det går, jag kan inte tänka, alltså det är bara till att försöka gå och liksom skjuta bollen i mål. Det är inte så mycket mer tänkande än så. Så att, den gick in. Du är framåt nu då, ni ska möta Tyskland. Ja, det ska bli kul. Absolut. Nu är det svårt att tänka på den matchen taktiskt sett, men det är klart vi kommer verkligen ge allt för att ta guldet. Tror du att det kommer bli tufft? Definitivt. Jag menar, Tyskland är ju ett oerhört bra lag, så att, det kommer bli en väldigt tuff match.